jagas av Wilhelm Nilsson, men låter sig inte stressas och är ju hur kylig som helst. Men han bara rullar in den här bollen förbi Frattberg. Sådan för gästerna, och då är bollen till slut efter viss trassel över linjen bakom Jonathan Rashid, och det är kvitterat på Bravida Arena. Tillbaka bollen på kanten. Ja, titta! Tvåmålsskytt! Återigen Wilhelm Nilsson. Hoppsan hoppsan, det är Sadiq och här är det 2-2. Här också kanske Björkvist släpper bollen, och den där sitter ju där den ska. Rullar in bollen för Häcken, häller upp en boll. Som är lite stressade nu att komma i kamp, och gör det också via Songo. 3-3. Det är jättebra yta här, tar det vidare på Sadiq som vrider runt och skjuter i mål. 4-3 Häcken i den 89:e minuten.